Vet ni, vi inte har gjort på länge. Vi har inte testat läsk på länge. Och när jag var förbi Soda Nation för några dagar sedan, grejen var den att jag lovade JV Fnatic en back Jarritos Cola om de tog hem turneringen. Och det gjorde de ju. Ni vet, Katowice för någon vecka sedan. Fortfarande darrig när jag tänker på det. Han har inte fått sin backen, för jag har inte hunnit förbi, för att han har dragit till Kina nu för att spela nästa turnering. En del alltså, lever livet. Men när jag var på Soda Nation så tänkte jag så här, måste testa lite mer bra läsk. Till min hjälp så har jag tre stycken av de här eminenta Riedel-kolaglasen. Om du inte har testat dem redan så finns det förstås en länk till dem i beskrivningen under filmen. Jag kan lägga också några länkar till andra filmer där jag har pratat om de här testerna. När jag testade de här första gången och ja, varför de är så fantastiska till just cola. Jag kommer idag också använda dem till annan läsk. De är inte optimala till annan läsk. Det funkar. Jag har ju köpt de här på Soda Nation. Inga konstigheter så. Har du inte redan varit där så besök någon av deras två butiker i Stockholm. Alltså det är så fantastiskt hur de får det att funka. Jag menar, de säljer ändå bara läsk och typ lite snacks. Men nästan, säg 95% av deras utbud är ju läsk. Jag tycker det är skitcoolt. Plus det att de verkligen hittar såna här riktigt bra grejer från hela världen. Först ut har vi ju en riktig klassiker, va? Dr. Pepper. Johan, du vet väl hur Dr. Pepper smakar? Nej. Jag kan inte komma ihåg att jag någonsin i hela mitt liv har testat Dr. Pepper. Kan jag gjort din tidigare läskfilm kanske, bara inte kommer ihåg det? Nej, jag tror inte det. Det här är ju då den riktiga Dr. Pepper. Jag ser inget skäl att anta någonting annat. Made with sugar. Och det är en stor grej i USA eftersom att mycket av läsken där är gjord på corn syrup. Corn syrup som av många anser vara ett av skälen, bland många skäl, till exempel att folk rör sig för lite. Men när det kommer till kosten, liksom, att det är mycket corn syrup i, anser man vara ett av skäl till att folk har blivit så överviktiga i USA. Är det för att det har ett extremt högt GI? Ja, skitsamma, det här är gjort på socker i alla fall. Vi gillar socker. Mm. Vad förväntar du dig av det här? Jag har ingen aning. Jag... Hej, flummig doft. Nästan lite mandelkubbig. Aha, körsbär. Ja, så en... Alltså, jag är inte jätteförtjust i körsbärsläsk, men den här var... Ja, men det här är gott. Jag vet inte om jag kommer kunna få någon craving på det. Men bara flaskan gör att man blir sugen på att ställa fram den här. Jag tänker en grillkväll. Ja, varför inte? Sen har vi ju Boylan som är ett erkänt bra märke. Det här är deras Black Cherry. Oh, den här är ju rödaktig. Nej, vad häftigt. Kolla, den är liksom... Okej, det kanske inte är ett jättebra tecken att den är rödaktig, för det betyder ju förmodligen mycket färgämnen. Inte för att jag direkt stömer på det, vi dricker ändå läsk liksom. Naturlig söt körsbärsarom. Frukt och grönsaksjuice som färg. Jaha, cred till den. Oj, mycket, mycket tydligare körsbärsdoft här. Mm. Körsbär och återigen lite mandelton. Ja. Lite sötare i smaken. En behagligare körsbärssmak. Mm, jag kan tycka att Dr. Pepper var lite artificiellare i smaken. Den här är nästan lite körsbärssaftig. Mm. Och en väldigt trevlig, inte sliskig eftersmak. Fara också. Jag håller alltså på att bli körsbärsläskgillare då. Ja, men det är okej. Sen tycker jag det är så kul, för de säljer ju då Trocadero. Och grejen är att det har varit lite kontroverser kring Trocadero på sistone. Hammars bryggeri som gör de här, de har ju sålt licensen, eller de har sålt hela bolaget, eller de har sålt varumärket till Spendrups. Och Spendrups är inte dumma än att de hämtar hem produktionen till sina stora fabriker för att kunna liksom fasa in det här i deras smarta system. Problemet var det att nyheten som gick ut var ju att Hammars slutar göra Trocadero. Och folk bara, nej! Jag tror inte folk köper så mycket Trocadero. Alltså inte jämfört med annat. Men det är ett varumärke som ligger oss nära hjärtat. Det är grejen i den att Trocadero försvinner inte. Trocadero kommer vara kvar, men man gör den i Spendrupsfabriken. Men då är ju grejen den att det här bryggeriet då, Hammars bryggeri, de gör ju också Sparkling Special. Det här, jag gillar det här, va? Kolla, den här återvunna glasflaskan. Man får i alla fall intrycket av att den här har vandrat igenom systemet några gånger. Lite en så här gammaldags, pommackig etikett. Kolsyrad läskedryck. Hammars Sparkling Special. Ingen mer om det. Ingen storytelling, ingenting. Det är som en sockerdricka nästan.
Hej, finns sockerdricka kvar fortfarande? Det borde du väl göra. Och vad förväntar du av den här? Jag har ingen aning. Jag vet inte ens hur den kommer att vara färgmässigt. Den har nog nästan lättölsaktig färg. Lite... Ja, men lite guldfärgad. Ja, men ja, lite nästan ölfärgad. Aha, här har vi ju faktiskt. Det är lite pommack över den. Mm. Nej, det är inte alls. Det är champis. Där har vi det. Mm. Oof, wow. Hur ska jag beskriva den här då? Ingen aning, men gud vad god den var. Ja, men den smakar som typ champis. Jättehäftig. Den här skulle man ju med lätthet kunna servera iskall i sommar liksom, till lite... Lite fräsch sommarmat. Ah, det här var en hit. Wow. Jag måste faktiskt testa i ett annat glas nu. Det här är ett glas som jag köpte på Big Pink, som är en glasstudio på Gotland. Den gör så jäkla coola glas, rent ut sagt. För ett tag sedan gjorde jag en cocktail med ginger beer och whisky eller bourbon. Och den var jättegod, men jag fick en del så här, förslag på att använda en annan form av ginger beer som inte är så söt. Och... Då har de ju förstås ett bra utbud, hoppas jag, på Soda Nation. Den här verkar kunna vara ganska bra skjuts i, va? 3 cent beverage, ginger beer. För man vill ju ha en med tydlig liksom ingefära. Det ska vara, det behöver inte vara som en så här råpressad ingefära shot. Men det får inte vara för mäkigt heller. Okej. Okay. Mm, okej. Okay. Nu är det så här. Jag tycker att den här är bra om den lämnar, ni vet, den här lite nästan heta känslan en bit i, ner i halsen. Så där som man kan känna just när man har tagit en bit färsk ingefära. Det ska ha den liksom eftersmaken, liksom lite litet bite. Oh. Okej. Okay. Ja, det kommer en liten sån känsla, men det tar en stund. Och den är kryddig, men den har också en liksom en... Mm, den är fräsch. Den har nästan som en citronlemonad-inledning. Vad är det i den här egentligen? Vatten, socker, kolsyra, naturlig ingefärsarom. Ja, då är den gjord på liksom riktig ingefära. Naturliga aromer, citronsyra, stabiliseringsmedel. Ja, men... ja. Ja. Inte dum alls. Inte dum alls. Utmanare nummer 2 på ingefärafronten är Lucky Ginger Beer från Boots Beverages. Delicious and refreshing. Okej, lite större flaska här. Oh, den här är tjockare, nästan grumlig. Subtilt kolsyrad. Oh, wow, vilken ingefära smak. Uff, här är mer styrka. Wow. Nästan chili. Åh, det var som att ta en shot. Den är liksom lite försiktigt kolsyrad och den har en otroligt potent liksom ingefära som kommer rusande. Nästan för mycket. Här har vi nog det alternativet som vinner då. Den 3 cents ginger beer. Den tyckte jag var schysst. Slutligen Empire Real Cola. Made with 100% cane sugar. Det är bra. Mm. Trevlig. Mm-hmm. Doftar lite svag. Karamell. Mm. Den här är väldigt mild. Liksom, en del cola, nu är jag ju förstås lite avtrubbad utan den ingefär, men en del cola kan ju vara, liksom ha den här tacksamma bitet på slutet. Den här var nästan så här vaniljmild, fast den var, det finns inga vaniljtoner så. Men förstår vad jag menar? Den var liksom... Jag skulle, kan jag säga, gräddig i smaken. Det var väldigt spännande. Kul som ett alternativ till liksom annan mera liksom charvkola. Så. Mm, det var riktigt bra. Damn. Så vad tar man med sig från den här dagen då? Jo, att Boylens Black Cherry var överraskande god. Riktigt bra. Och att Sparkling Special från Hammars bryggeri, jättegod. Att 3 cents ginger beer kommer att funka bra i drinkarna i sommar. Eller bara dricka som den är förstås. Och att Empires Cola var häftig. Rekommenderas varmt.
support your local soda dealer. Gå och handla på Soda Nation. Det är en order. Jag lägger lite länkar till dem i beskrivningen under filmen förstås. Och så har ni några tips på annan läsk som jag har missat som jag absolut måste testa. Skriv det jättegärna i en kommentar. Tycker det var kul om det är mer läskrelaterat. Tryck jättegärna på like. Och om du inte redan prenumererar så gör det. Därför att jag är snart tillbaka med en ny video. Yay!